Jaha, god middag. Jo, jag har ju satt upp en brevlåda där borta, vet du. Det var ju, jag tänkte, jag var uppe med soporna nu så tänkte jag ska kolla om jag fått något. Jo, tro på fan, det ligger ett brev där i brevlådan. Från hemtjänsten. Det är helt otroligt. Ska vi se här vad fan de har skrivit. Det är helt unbelievable vilken service här på landet. Hej herr Fårexby, detta är från hemtjänsten. På måndag som du vet börjar älgjakten. Vi ska köra ut Nisse 92 år till sitt torn tidigt på måndag morgon. Men nu har det blivit lite komplikationer med hans torn och nya rullator. Han har ingen möjlighet att skjuta västerut utan måste skjuta österut. Och då ligger ju ditt hus i vägen. Va? Oh, herregud. Så, vi undrar om du kan öppna fönstren på nederbotten på ditt hus och helst hålla dig på övervåningen mellan 07.00 och 16.00. Om Nisse prickar en älg så får du säkert lite älgkött av han. Med vänliga hälsningar, hemtjänsten. Oj, oj, ja det. Ja, det är det bäst man öppnar dörrar och fönster på nederbotten och håller sig på övervåningen. Som tur är så ska jag ju åka bort här på måndag morgon. Jag ska åka till Söråker. Ja, vi får se hur det där slutar.